Idag möts vi på den vita tisdagen. Vitt i kyrkans festfärg. Bilden av renhet. Bilden av förberedelse. Och vi är i förberedelse. Vi närmar oss högtiden och samtidigt är vi i den. Förberedelser kan vara nog så viktiga som själva händelsen. Utan förberedelse har vi svårt att nå våra mål. I Filipperbrevet står det: Kristus Jesus ägde Guds gestalt, men vakade inte över sin jämlikhet med Gud, utan avstod från allt och antog en tjänares gestalt, då han blev som en av oss. När han till det yttre hade blivit människa gjorde han sig ödmjuk och var lydig ända till döden. Döden på ett kors. Vi ber. Gud, ge dem levande nåd. Ge dem döda frid. Ge kyrkan enhet. Ge världen frid. Amen.